Ja, jag heter Henrik Svensson och jag är vd på Spiffet sedan 1 februari 2019. Och jag ska berätta lite grann om Spiffet idag för er och hur vi ser på framtiden och vad vi har för oss. När man börjar berätta om Spiffet, då är det viktigt att ta historiken om bolaget. Bolaget bildades 2011 som en spelbörs och lanserade denna 2013 med licens. Och 2015 noterades bolaget då på Nasdaq First North Growth Market. Och i den här processen då, när man drev spelbörs, så kom man på att om man kunde introducera en produkt i systemet som en sportbettingprodukt då, som heter Take 5, introducerades. Och den produkten drev trafik då till den här spelbörsen. Så man fick lite så här funderingar på vad man skulle göra med spelbörsen, och 2018 så valde man att pausa arbetet med spelbörsen helt och hållet och satsade då på att styra om verksamheten till en spelutvecklingsverksamhet. Och 2019 så kom jag in i bilden och jag intensifierade detta arbete mot att bedriva spelutveckling istället för spelbörs, och genom att förvärva ett bolag som heter Stockholm Gaming, som driver kasinospel, eller driver kasinospelsutveckling, och vi lanserade också en del egna spel på marknaden och vi började distribuera tredjepartsspel. Och nu 2020 så har vi gjort ett nytt steg. Vi har förvärvat Metallkasinot, eller Metal Casino. Spiffet idag är en leverantör som har en bred portfölj av kasinospel och sportspel. Vi distribuerar tredjepartsspel och vi har precis etablerat som speloperatör. Vi vill vara ett lokomotiv i en pågående konsolidering i branschen inom spelutveckling och operatörsverksamhet. Vårt fokus i vår verksamhet är tillväxtmarknader, framförallt Latinamerika, Asien och Afrika. Det här är vår finansiella utveckling. 2018 så styrde vi om verksamheten. Vi la ner spelbörsen, intäkterna försvann och vi påbörjade då en omstyrningsverksamhet. 2019 kom jag in där och intäkterna under 2019 var framförallt hänförliga till vårt förvärv då av en spelportfölj, ett bolag som heter Stockholm Gaming. Och vi hade bara en enda produkt vid ingången av året, var Take 5. Så att dels är ju att intäkterna då blir inte så stora om man inte har så många produkter, och för det andra så måste man börja utveckla spel. Och det gjorde vi. Idag har vi 19 spel färdiga för lansering under 2020. Och ytterligare en sak jag vill nämna kring kostnaderna för 2019 är att vi hade en stor nedskrivning då av en immateriell rättighet. Det var framförallt en byte av en redovisningsprincip då i Stockholm Gaming som aktiverade sina utvecklingskostnader. I Spiffbet så kostnadsför vi allt. Och vi har ju på slutet på året, Q4, så inleder jag ett arbete med att börja trimma kostnaderna i bolaget, trimma organisationen, sätta upp en ny säljorganisation. Och vi kan ju glädjas åt att nu i år har vi börjat komma in nya spelavtal då med distributörer som är intresserade av våra spel som är utvecklat. Den organisationen sätter vi på plats i Q4, så nu börjar den så att säga leverera. Marknaden, spelbranschen då, marknaden bedöms till 400 miljarder euro. Det är 3% tillväxt fram till 2023. Online-andelen är ganska liten, mindre än man kan tro. Det är bara 12% av den totala marknaden och den förväntas växa till 14% 2023. Online i Europa, som är det största segmentet, jag skulle gissa på att det är 50-60%, väntas växa med 5%, och marknaden utanför Europa förväntas växa snabbare än så. Och marknaden är ganska konjunkturokänslig. Spel är en sån bransch då som inte påverkas jättemycket av konjunktursvängningar. Trender i marknaden är drivkrafter just nu. Det är en ökad konkurrens bland tillverkare och operatörer. Väldigt bra marknad historiskt, och då har det lockat till sig många aktörer. Det finns en regleringsvåg som pågår, framförallt i Europa. Flera marknader regleras, det sätter tryck på tillverkarna att, så att säga, uppfylla de här kraven och ta på sig kostnader för att hantera det här.
En annan intressant grej i branschen är att lojaliteten är inte då till så här varumärken, operatörerna så mycket, och inte heller till vissa tillverkare, utan det är till vissa spel. Man gillar vissa spel som man då gillar att spela. Och det, nu försvann min monitor. Nu kom den tillbaka. Så lojaliteten ligger på vissa spel, och det uppstår en viss liksom så här, vinnaren tar allt symptomet då i marknaden, och det finns ett sug efter nya produkter i marknaden. Små onoterade aktörer då i den här, så här, med de här drivkrafterna har svårt att överleva. De har inte tillgång till kapital eller kapitalmarknader, och svårt att slå sig in. Och så att det som händer nu är ju då att vi håller på att se en konsolidering framför oss. Så att framförallt inom operatörsledet så börjar det bli så här tufft. Man får slå sig ihop med varandra för att överleva. Och det här är även inom spelutvecklingsledet också. Detta blir ju stora möjligheter då för aktörer som har börsnotering och tillgång till kapital. Spiffer är ju börsnoterat, och vi har en ägare som ser detta som en stor huvudägare som ser detta som en affärsmöjlighet i marknaden. Att konsolidering är det vi ska titta på vidare framöver. Vi ser förvärvssynergier både inom operatörssegmentet och spelutveckling. Och det finns synergier att både vara operatör och spelutvecklare. Och man kan ta hem synergierna genom att man effektiviserar bolagen, storleksfördelar, man effektiviserar bort administration, organisation, teknik och får ökad förhandlingsstyrka mot leverantörer. Och idag är det ett annat läge att förhandla till sig ett plattformsavtal än det var för 2012. Det är bättre läge. Man kan också, när man är större, fokusera på en global expansion med att ta fram varumärken som funkar i olika marknader internationellt. Vår affärsmodell då, om man kokar upp det här, det är att vara en innovativ leverantör av spel och att vara kasinooperatör. Vi har fokus på spel med hög intäktspotential. Det är det vi vill, och det är kasinospel. Vi är öppna för förvärv av nya varumärken och ta in nya produkter. Vi siktar på hög avkastning när vi gör förvärv i form av effektivitetsökningar, ta hem synergier och skapa storleksfördelar. Och slutligen, vi vill växa då, ta in nya kunder, ta in nya samarbetspartners i de här tillväxtmarknaderna som Latinamerika, Afrika och även på sikt Asien. Det benet vi nu kommer ifrån då, det är spelutveckling och distribution. Och det fokuserar vi då på de här tillväxtmarknaderna. Det gör vi för att det är lägre regelverkskostnader i de här segmenterna, i de här marknaderna. Man kan jobba med en QRAS-licens. Och Europa, det är framförallt, det är mycket reglerade marknader, och det behöver man en Malta-licens. Där har vi valt att samarbeta med Relax Gaming, och de kommer in via Stockholm Gaming. De erbjuder då att drifta spelen och erbjuda då compliance åt oss. Regelverksuppfyllelse. Och vi försöker ha en kostnadseffektiv produktion i lågkostnadsländer, och då vi får också genom att vi fokuserar på de marknader vi fokuserar, har vi så här låga kostnader för overhead för att ta hänsyn till massa regelverk. Vi har en egen spelserver för leveranser till tillväxtmarknaderna. Relax Gaming, där är det deviderar spelen och via deras spelserver. Det är en teknikalitet då i regelverket som gör att man måste göra så. Och vi har tre egna portföljer, tredjepartstillverkare också inne i sortimentet. Och vi har flera bra pågående diskussioner med kunder och distributörer. Alltså den här nya säljorganisationen då som vi har tagit in, som har jobbat länge i branschen. Har jobbat på bolag som har gått igenom en tillväxtresa. De har så att säga fått upp bra diskussioner. Och vi diskuterar med joint venture med en latinamerikansk spelutvecklare som heter Copacabana Games, som ligger i Brasilien. Och där vi har haft ett letter of intent sedan oktober. Men nu börjar det, så att säga, tror jag att det kan få ihop det ganska snart. Och vi har en tydlig förvärvsagenda inom den här delen av bolaget. Så ser det ut. Man kan säga att
där vi är, när vi kom in i året, då hade vi bara en produkt. Det är den guldknappen där i ena hörnet där på SwiftBet Sports. Vi har lagt till 4 nya sportspel, ett antal kasinospel, en del varumärken. Nu följde någonting som föll bort där, men det var ett antal nya varumärken på distributionsledet då. Och Stockholm Gaming, det är ju vårt varumärke mot Europa. Så att vi har ökat vår produktportfölj ganska omfattande sedan förra året, för ett år sedan. Från ett spel har vi ju gått då till 19 egna spel och tillgång till 60 tredjepartsprodukter. Och när man har lite mer spel att erbjuda, lite olika typer av spel, då har man en fördel, för att då är man lättare att kunderna då kan tänka sig integrera mycket lättare då när man har fler produkter. Och vi har ju sportspelarna, och sportspelen är intressant dörröppnare för oss. De finns inte på någon annan. Så att de spelarna kan vi har vi stor fördel av att använda som dörröppnare. Metal Casino, det är ju vårt startskott då till att vara operatör. Metal Casino är ju ett unikt varumärke inom spelbranschen. De rider ju på att de har en heavy metal-koppling, hårdrockskoppling. De har ju haft Ozzy Osbourne då som företrädare för bolaget. Och de har ett starkt community kring varumärket. De har, alltså, istället för bara att erbjuda bäst priser, så har de ju ett community så kring sitt kasino. Och de har ju även en slags kanal där de sänder recensioner med en bloggare som arbetar på företaget. Och de fokuserar på Sverige, Storbritannien, Tyskland och Finland. Det är huvudmarknaderna. Och de har påbörjat en lansering av Metal Casino i Japan. Och överväger att titta på LATAM. Det stämmer ju väldigt väl överens med våra ambitioner också. Bolaget då har en spelöverskott på 26 miljoner per år 2019. Det finns en stor synergipotential med SwiftBet. Metal har ju satsat väldigt mycket på tillväxt och bygga varumärke. När vi kommer in nu så vill vi satsa på uppnå lönsamhet, break-even under 2021. Och detta är en väldigt bra plattform för att bygga vidare med fler förvärv inom det här segmentet. Vägen framåt. Vi vill uppnå lönsamhet genom att expansion då, att ta in fler kunder, fler distributörer, sluta fler avtal, komma ut med fler produkter och även fortsätta effektivisera vår verksamhet. Vi vill vara ett lokomotiv för konsolidering. Förvärva effektivt, rationalisera och samordna de förvärvade verksamheterna. Fortsätta expandera utvecklingsmarknader, Latinamerika, Asien och Afrika. Där är vårt fokus. Inte att, så att säga, konkurrera med etablerade aktörer i Europa. Vi vill utöka portföljen med varumärken och produkter och kanske nya produktområden. Och när jag menar produkter och varumärken, så menar jag även då kasinoperatörer, produktportföljer, distributörer och så vidare. Samordna spelutvecklingen och online-kasinot. Utveckla produkter som är designade då för exempel metal, ett hårdrocksspel till exempel. Och vi vill uppnå stordelsfördelar genom de här förvärven. Aktien, jag kom in i 2019. Man kan se omställningen av bolaget. Under 2019 så har vi jobbat då med att städa ganska hårt, bygga på portföljen. Och den här piken, när ni ser att det är en pinne rakt upp där, det var när vi förvärvade Stockholm Gaming. Då sköt omsättningen upp till 9 miljoner omsatta aktier, vilket motsvarade 20% av alla aktier i bolaget under en dag. Och en ganska stark kursrusning. Styrelsen då och ledningen, det är jag som är vd och även ledamot i styrelsen. Jag vill framhålla då Carl Trollborg som är styrelseordförande. Han var en tidig investerare i Mr Green och var med på ett hörn även i Betsson. Han har 20 års erfarenhet som jag av förvärv och finansiering. Och står bakom den här strategin då som vi har mejslat ut tillsammans. Ja. Och sista. Tack så mycket. Välkommen över hit. Jag måste börja i corona
träsket, eller vad man ska säga. Ja. Hur exponerade är ni inom er sportsbetting? För... Sportsbettingen är en väldigt liten del av, okay, av vår omsättning, men den påverkas ju självklart. Och vi tittar ju på det segmentet, hur vi ska hantera det. Mm. Däremot på kasinosidan så är ju inte alls... alls har ju inget samband, så att säga. Det, spelarna drivs ju av en slumptalsgenerator på en server. Och där har det ju visat sig att Italien har ju spelandet på online har gått upp då. Okej. Okay. Mm. Trots att de där annars har såna här spel... de har ju mer att man, ja, går till ett fysiskt, ja, spel. Ja, online-spelande. Online-spel, men mm, ja. Mm. Och även då... många kasinoverksamheter stänger ju ner. Som alla andra publika lokaler. Okej, så du har sett en uppgång på spelandet i Italien alltså? Nej, men det var så att säga, vad som har sagts i media. Ah, okej. Mm. Okej, innan det här budet på Metall Casino då, så mm, var ni ju, jobbade ju i lite tryggare världen, om man får säga så, med B2B-leverantörer. Mm. Och sen så har ni då, i och med det här förvärvet, så blir ni då plötsligt en B2C- man får inte säga sådana förkortningar, men B2C, att ni vänder er mot konsument, ja, direkt. Mm. Och där är det ju, då kommer ni plötsligt i en helt annan värld. Då måste ni jobba med hård reglering, höga krav på compliance och så, ja, vidare. Hur ser du på den? Metal jobbar idag med en så kallad white label-lösning. Man ligger upp på en leverantör som tillhandahåller de här tjänsterna. Så många leverantörer gör dem. Eller så här, operatörer gör. Så det är, och de är ju som riktigt då, de är ju aktiva på marknader som Sverige och Storbritannien då, som är reglerade. Och det är där de har licens så att säga, eller är det fler? Ja, de har ju en leverantör som har licens. Mm. Och så vilka marknader kommer vara viktigast för er för Spiffbet framöver, och skiljer det sig mellan de två olika, så B2B, ja, jag kan säga och B2C? Ja, speltillverkningens viktigaste marknad är ju tillväxtmarknader, där vi de här som Latinamerika, Afrika och även Östeuropa till viss del, då, Asien. Mm. Medan för kasinoverksamheten skiljer sig lite grann. Men tanken är att vi ska stöpa om det här och även anpassa det så att det passar då för även tillväxtmarknaden. Det är ju stor potential då att lansera även där. Metal Casino funkar ju i Latinamerika jättebra. Det finns ett stort intresse mm, för heavy metal. Men då är det föreställning med oreglerade marknader eller... Ja, alltså det som kallas för gråmarknader. Gråmarknader där. Mm, mm, mm. Och vad ser du för risker då att gå in där? Finns det plötsligt, kan det plötsligt komma en reglering? Och det, vad det har man då för möjlighet som ett utländskt bolag? Ja, alltså marknaden regleras. Colombia har en reglering som påminner om Spanien väldigt mycket. Så det regleras ju, och Brasilien pratar om en reglering ganska länge. Men det finns många marknader där som fortfarande inte har riktigt en reglering. Finland till exempel har fortfarande ingen reglering, utan de agerar på en Malta jurisdiktion mm, så att säga. Så att det finns många marknader som fortfarande är sådana. Men i Europa så blir det mer och mer reglerat. Mm. Men du säger att ni mm, gillar tillväxtmarknaderna, och mm, det verkar som att ni inte är speciellt rädda för att gå in på de här grå marknaderna eller de här som är inte reglerade. Mm. Nej, vi undersöker nuläget kring B2C då. Det mm, blir ju lite mer till sin spets då, så att säga. Mm. Men vi ser ju stora fördelar. Det finns, vad ska jag säga, att förvärva Metal är ju startskott för kanske förvärva någonting annat också. Okay. I samma marknader och samordna de verksamheterna. Mm. Historiskt sett så har ju B2B-leverantörer som mm, till exempel NetEnt och mm, Evolution Gaming, de har haft en högre värdering än B2C-leverantörer. Mm. Så hur, som aktieägare, hur ska man se på er framöver? Är det, liksom, ni adderar B2C, man kan jämföra med Gaming Innovation till exempel, mm, de sålde sin B2C-verksamhet. Ja. Ja. Hur passar ni, vad vill ni uppfatta som? Så att säga? Alltså, nu har vi ju, förvärvet har ju på att genomföras. Vi har ju köpt drygt 50% av det bolaget och fortfarande är köpet villkorat. Och det återstår något steg då. Men 25 mars då så ska vi ju stänga den här affären då. Men hur vi ses framöver, alltså vi kommer ju, den största delen av vår risk och uppsida kommer ju vara på operatörssidan. Så det är det jag tror vi kommer att uppfalla. Okay. Lite svårt mentalt att ställa om till det. Okay. En sak som ni får i knät då, i med det här, ja, man får säga i alla fall breddningen, mm, det är ju att förut har ni sagt att nej, med spelmissbruk, det är ingenting som vi är direkt
påkallade att engagera oss i eftersom vi är operatörer. Nej. Men nu när ni jobbar direkt mot spelare så är ju det någonting som ni kanske måste ta på större allvar. Gör ni det och hur gör ni det? Alltså, vi har precis gjort det här så vi har inte kommit dit. Men Metal följer alla de reglerna som finns och jobbar ju enligt de regleringar som i de, alltså, Metal tar det på allvar. Ja. Om vi ska snacka lite pengar. Och under 2019 hade ni ett kassaflöde som var från löpande verksamheten på minus 15 miljoner eller 16 miljoner. Och hur ska ni finansiera er framåt? Ni har en kassa som var utgången av året på 1,3 miljoner. Och det här budet på Metal Casino, det är villkorat att det, som ni skriver, att i senaste samband med apportemissionen ska ni säkerställa att ni kan finansiera den här nya sammanslagna enheten. Kommer ni klara av det? Nej, vi jobbar ju på det. Så att, nej, men vi har ju, Spiffet har ju aktieägare som är väldigt hängivna till bolaget och står bakom. Så att vi har bra stöd från de kapitalstarka ägarna i dagsläget. Okay, och vi tittar ju styrelsen på att diskutera den här alltså finansieringssituationen då, så det måste vi hitta en lösning på. Och, så hur kan en sån lösning se ut då? Ja, alltså, det finns lite olika sätt då. Okay. Men, alltså, vi måste ju förstärka kassan för det senare. Mm. Mm. De här nya metallkasinogänget då, som kommer in i Spiffet nu, de är 30% ägare som kommer in i Spiffet nu. Då. Finns det någon lock-up på de aktierna som ges ut i samband med det? Nej, det finns inte riktigt, inte på alla aktier, så att säga. Nej. Och hur snabbt väntar ni att Metal Casino kan leverera ett positivt resultat? För att vad jag förstår så har de inte gått positivt. Nej, de har inte gått positivt. Utan, men det måste ändå få vara någonting som ni förväntar er, antar jag. Och när då i så fall? Nej, men det som vi sa då, det vi tror på, det är att vi kan ta fram genom att rationalisera verksamheten och samordna med Spiffbet. Så är ju förnåsen då att 2021 ska kunna nå break-even i det här bolaget. 2021? Ja. Mm, tack. Hade vi någon spelfråga? Eller? Så du hintade lite grann om att nu gör vi det här och det kanske bara är början på någonting. Ja. Eller vad skulle du kunna tänka dig, vad blir nästa steg när det här Metal Casino är up and running? Vad vill ni göra? Vi har ju ingen vi har ju sagt ordet konsolidering och förvärv ett antal gånger i den presentationen. Men alltså, vad kan du precisera lite mer? Nej, men vi tittar ju på olika typer av verksamheter och jag tror att det som vi siktar på, det är ju att göra något mer inom operatörsledet då. Ta nytta av den konsolideringsprocess eller konsolideringsvåg som pågår nu. Och konsolideringsvågen, men varför skulle just ni vara de som, nej, men tar täten i den? Nej, vi kan inte ta täten, vi är ju ganska små, men vi tar täten i den lilla klungan så att säga. Vi är noterade och vi har starka ägare bakom oss med lång erfarenhet av spelbolag. Och där, vad tror du coronakrisen påverkar där? Blir det lite mindre prissättningen på förvärv och så där? Kommer den att påverkas nu, tror du? Alltså, prissättningen på förvärven är ju det är hur spelmarknaden går. Men sen är det också kapitalmarknaden, så att säga. Hur svårt det är för de här onoterade bolagen att finansiera sig. Och då kan de behöva komma ur någon jobbig situation. Din fråga, tack. Jag inbillar mig att kasino och sportspel borde se ungefär likadana ut från olika leverantörer. Du verkar motsäga mig på det området. Jag menar, hur många operatörer på kasinon tål världen? Och varför ska ni vinna kampen mot andra? Det var lite fler frågor inbakade. Du får höjta till om vi inte lyckas täcka alla. Men frågan var väl så här att det finns ju så vad är skillnaden på kasino- och sportsbettingvärlden? Och är världen tillräckligt stor för alla dessa kasinobolag, eller? Alltså, man kan säga så här. Marknaden är 400 miljarder. Online kasino har 14% av den, eller 12% nu då.
Och det resten är ju alla andra typer av spelformer. Landbaserade kasinon, Las Vegas, Macau och så vidare. Så det finns ju marknad att ta av. Det är en ganska stor marknad. Vi är ju väldigt fokuserade som händer i Sverige. Det är ju väldigt, väldigt hård tryck i Sverige. Så online, folk spelar online. Vi har inget landbaserat kultur att gå till landbaserat kasino i Sverige. Kasino och Cosmopol finns ju på två ställen vad jag vet. Men i andra länder har man mycket landbaserat. Kineser gillar att spela i Macau och i Sydafrika spelar man i Sun City. Så att det finns en marknad och det finns många. Det håller jag rätt i. Det finns många tillverkare av spel. Spelen är förhållandevis lika. Och det vi har gjort är att vi har de här sportspelen som är ganska unika. De är väldigt unika. Det är inte sportbetting i renodlat och det är inte heller kasinospel. Så de erbjuder liksom en viss särskiljningsförmåga för vår tillverkning då. Så att det är en svår fråga. Men det är ju som sagt, marknaden letar ju efter hela tiden innovativa nya produkter. Om tar man till exempel de här live-casino som slog igenom stort med Evolution Gaming, så var det ju trögt för det. Men det blev ju väldigt stort och väldigt unikt då för det bolaget. Så att det är svårt att svara på. Men hur hävdar sig en liten spelare som ni är jämfört med giganterna? Ja, nej, jag kan säga... Hur hävdar sig en lilla spelaren som ni är? Vi var inne på det förut. Ja. Hur kan ni passa in i det här spelet givet er relativa litenhet? Alltså, vi har lyckats tillverka spel och vi har en distribution och de spelen vi tillverkar är förhållandevis billiga. Många av de större bolagen lägger ner mycket pengar på sin tillverkning. De har mycket overhead. De har mycket kostnader för regelverk. För de här reglerade marknaderna. Vi har inte det arvet med oss in då. Man kan säga så här. Trots att vi är små så är vi ganska effektiva när vi tillverkar spel.